Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Och jag heter Thomas på Olsson Parts. Och idag ska vi prata lite grann om kraftöverföringsaxlar och visa lite olika modeller som vi har i vårt sortiment. Vi ska visa lite grann hur man ska tänka för att välja rätt axel. Lite grann hur man kollar upp om man behöver reparera en axel man har, eller lite grann om hur man identifierar just den axeln. Så att nu sätter vi igång. Här har jag plockat fram 3 axlar som är av standardtyp. Det vill säga de har en enkelknut i varje ände. De har en snabbkoppling både mot redskap och traktor. Och de här 3 axlarna är av lite olika typ. De här 2 som ligger längst fram, de är av en typ som kallas Energy. Och det står för att de är lite lägre spesade när det gäller vilken effekt man kan överföra till redskapet. Längst bak här har jag en Evolution-axel som då är uppe i storleksordningen att föra över 90 hästar och uppåt. Den här är avsedd för cirka 90 hästar vid 540 varv på kraftuttaget. Den första axeln som ligger här närmast er, den är då av en typ som har profilrör som är citronformade. De här rören, de har formen av en citron. Och det ena röret passar ju inuti det andra röret. Och vi använder den här typen av profilrör från effekter på 16 hästkrafter och upp till runt 40. Och så ser den typen ut. Nästa typ som ligger här, den använder vi ju då från ungefär 40 hästar och upp till närmare 90. Den har trekantiga rör. Och likadant är att rören passar i varann och kan teleskopa så att den kan ändra längd. Ett rör här som är till exempel ett innerrör på en axel kan vara ytterrör på en annan storlek. Så på så vis så lappar de över varann lite grann. Men i just den här axeln så är detta innerröret, och som ni ser så är det ganska väl insmörjt. Det är en viktig grej som vi återkommer till sen. Den sista axeln som jag har här, det är den från 90 hästar och uppåt. Då är rören av stjärnprofil. Och det är en profil som klarar att överföra lite högre effekter. Så det är de 3 typerna när det gäller just profilrören som vi har på hyllan. Jag ska passa på att visa hur standardknuten ser ut innan jag plockar bort just den här axeln. Och för att kunna se den bättre så kommer jag att plocka bort skyddet. På våra skydd så finns det 3 låshak här som man kan peta in med en skruvmejsel. Där lossade skyddet. Och då kan man dra av det. Och detta är den axeln som hade citronprofil. Här är ju då en enkelknut. Det här är ju en vanlig standardaxel. Så den har bara ett enda knutkors här. Och då innebär ju det också att man kan inte vinkla den här axeln allt för mycket. Det är så att standardavvinklingen på dem brukar vara upp till 5 grader och det är ju inte särskilt mycket. Och ska man få lång livslängd på axeln så ska man ju inte vinkla den särskilt mycket mer. Nu gör man väl det i praktiken när man kör och använder den praktiskt, men det är rekommendationen på den. Om man behöver en större avvinkling, då ska man gå på en annan typ av axel.
som jag kommer att visa nu. Då har jag plockat fram en axel som är avsedd för att gå med lite mer avvinkling. I ena änden har den en standardknut, så där är det ju fortfarande cirka 5 grader som gäller om man vill ha lång livslängd på den. Men i andra änden så har den en vidvinkelknut som har dubbla knutkors i sig. Och jag ska strax öppna skyddet här så man kan se hur det ser ut. Den här axeln, den är cirka 1,20 mellan knutkorsen när den är helt ihopskjuten. Och det är där som är maxlängden för vad vi lagerhåller. Kommer man upp på längre axlar än så, då kan krävas balansering och sånt, så att det har vi inte som en standardprodukt. Och nu ska jag ta och öppna skyddet på vidvinkelsidan så får ni se hur det ser ut. Nu har jag öppnat upp skyddet över vidvinkelknuten här och då kan ni se att här sitter det dubbla knutkors. Och mitt i knuten här så finns det en skiva som styr så att de här gafflarna och knutkorsen hela tiden behåller en linje igenom och inte börjar gå som ett hopprep. Så de här gafflarna, de är lite speciella, de har en kula här framme som gör att det styr i den skivan i mitten. De här knutkorsen, de är lite oregelbundna och det ska vi återkomma till senare. Här är det väldigt viktigt att man kommer ihåg att smörja så här rakt upp här. Där är en smörjställe för att det här lagret som lagrar skyddet över knuten ska få smörjning. Man ska ju komma ihåg att smörja knutkorsen i axeln. Profiltuberna så att de glider lätt i förhållande till varann. Och med alla axlar så följer en instruktion. Det följer med ett häfte som talar om precis hur ofta man ska smörja, var man ska smörja och hur man ska sköta axeln. Där finns även en säkerhetsinstruktion med. Det medföljer alla axlar vi säljer. Det är ganska viktigt att ta sig en stund och läsa igenom det här. Den här axeln, den kan klara en avvinkling konstant på cirka 25 grader. Och det blir ju en väldig skillnad mot standardknuten. Normalt så sitter ju vidvinkeln vid traktorn och standardknuten den sitter vid redskapet. Det finns ju sådana här axlar som har vidvinkelknut i båda ändar och då sitter givetvis den ena knuten vid redskapet. Så ser en vidvinkelaxel ut. Lite speciell här. Som tillägg kan jag säga att den här knuten den kan vinkla upp till 80 grader. Men där får man ju inte ha någon större belastning på. Det är mera för att komma runt i svängar och liksom köra på transport lite grann där. När den utför ett tyngre jobb så är det bra om den inte är vinklad så mycket. För den håller ju inte speciellt bra med den kraftiga avvinklingen och tung belastning. Då kan jag passa på att visa profilen i den här vidvinkelaxeln. Profilröret, då är det så att innerröret i den axeln det är belagt med ett medel som ska göra att det blir en väldigt låg friktion när axeln ska teleskopa under arbete. Så det är belagt med ett material som kallas rilsan som väl påminner lite om teflon eller något liknande. Ett lågfriktionsmaterial. Skulle man behöva kapa den här axeln så får man vara lite försiktig. Man ska helst inte ta en vinkelslip och köra av det här med utan hellre såga så att det inte blir varmt. Så just de rilsanbelagda tuberna, där är det lite restriktion hur man kapar. Jag ska ta och prata lite grann om hur man mäter sin axel och vilka komponenter som är viktiga att ha måtten på. Speciellt om man ska ha tag i delar till axeln men också för att identifiera storleken på den. Och när det gäller att mäta på de här komponenterna så är det inte okej med tumstock. Man behöver ett skjutmått. Skjutmått ska ni ha. Om vi börjar med rörprofilerna så har vi då de stjärnformade profilen först här. Jag har lagt upp lite prover på hur profilerna ser ut. Stjärnprofilen, den mäter man på de två topparna där man har den minsta ytterdiametern.
Så man lägger måttet här över och mäter så. Det är innerprofilen det här, är ganska tjockt gods i den. När det gäller ytterprofilen här som är mera, ser ut som ett normalt rör som man har gjort profil av, så kan det även vara viktigt att mäta godstjockleken i profilen. Så man vet det, för det kan skilja ibland på, vissa profiler kan se väldigt lika ut men ha olika tjockt gods. Men det är samma sak här, att man mäter på de topparna där man har det minsta yttermåttet. Så mäter man en stjärnprofil. Sen har vi citronprofilerna. Jag har lagt upp flera olika storlekar här. Jag kan visa på den minsta här. Här mäter man också minsta yttermått. Så här. Och för säkerhets skull så kan man också ta godstjockleken på sin profil. Här har vi ytterprofil, inner och ytter på nästa storlek och inner och ytter på den största av citronerna. Men så finns det en speciell citronprofil som passar mot den rilsanbelagda innerprofilen som vi nämnde förut, som vidvinkelaxlarna kan ha. Den är väldigt lik den här standardprofilen men har lite större innermått så att rilsanbeläggningen ska få plats. Där kan det vara väldigt viktigt att inte förväxla de två. Så var noggrann när du mäter den. Sen har vi här trekantprofiler. Och trekantprofilerna, de har två rundade. Där och där har de rundade toppar på trekantprofilen. Men så har de en profil som är avplattad. En topp som är avplattad. Och då är det den toppen man ska mäta mot. Och till motståndets sida. Det måttet är det som avgör hur stor den är. Och även här kan det vara bra att mäta godstjockleken. För det är lite extra lurigt på trekanten eftersom det som är en innerprofil på en axel kan vara ytterprofil på en annan. Så här gäller det att hålla koll på måtten på profilen. Och då mäter man båda profilerna i sin axel. Både innerprofil och ytterprofil. Nu ska jag visa hur man mäter knutkorsen i axeln. Det är väldigt viktigt med måttet på knutkorset. Profilerna är viktiga och knutkorsen är viktiga för att man ska få grejer till rätt axel. Då har vi först och främst 3 olika typer av knutkors här. De här 2 är ju standardknutkors med lika stora lagerskålar på alla 4 positionerna. Det har detta korset också. Det här är ett kors till en vidvinkelaxel. Det har ett längre mått på det här hållet och mindre skålar. Kortare mått på det här hållet och lite större skålar. Så det är lite oregelbundet i formen. De här knutkorsen kan också ha smörjstället på lite olika platser. Det här har det i centrum. Det här har det i lagerskålen här. Härifrån fördelas fettet ut till alla 4 skålarna. Och vidvinkelkorset har också smörjstället här på änden på lagerskålen. Det här knutkorset sitter i energyaxlar i flera olika storlekar då. Och där brukar smörjintervallen vara cirka 8 timmar på de här korsen. De här korsen som har lite gula tätningar här vid skålarna, de har smörjintervall på 50 timmar. Så det är ett kors som är avsett för en längre smörjperiod. Samma gäller detta korset. 50 timmars smörjintervall. Men glöm inte att titta i broschyren som medföljer axeln för att veta vad just din axel har för smörjintervall. Låsringarna, de medföljer när man köper kors. Och
Det finns kors som är ganska lika stora, men där det finns 2 varianter med olika tjocka låsringar. Så på vår hemsida anger vi oftast också låsringens tjocklek, så att totalmåttet på korset med låsring blir rätt för att passa i gaffeln. När man mäter knutkorset så är det alltså 2 mått som är viktiga på ett vanligt standardkors. Det är yttermåttet på lagerskålen och det är måttet tvärs över hela korset. Inte med smörjkoppen utan utan smörjkopp. Och så får man trycka in skålarna så att man har dem där. Om man ska mäta knutkorset på plats i axeln, då kan det ju vara lite klurigare. Då sitter ju knutkorset så här och det är inte så lätt att mäta måttet. Varken diametern eller det här måttet över hela korset. Man brukar kunna mäta precis utanför låsringen här. Eller så kan man ju ta bort en låsring och så mäter man diametern där inuti med skjutmått. Inte tumstock. Och för att mäta yttermåttet så kan man ta 2 muttrar och mäta hur stora de är. Man lägger dem på varandra med platta sidorna mot varandra. Så lägger man en mutter på varje sida här och mäter totalmåttet med muttrar. Och så drar man bort måttet för muttrarna. Då får man ju måttet från den sidan över till andra sidan till det planet där och får själva korsets mått. Om man behöver köpa ett skydd till sin axel så är det också viktigt att man får ett skydd som passar till just den axeln man har. Och då tar vi bort lagringen för skyddet som sitter här. Det här är också ett ställe man måste komma ihåg att smörja. Man har inget skydd, man har bara axeln så här. Då ska man mäta diametern här vid sidan om spåret, inte nere i spåret utan vid sidan om. Den diametern, det är den vi anger på lagerringarna till skyddet. Vet man den diametern, då vet man vilka lager som passar. Och sen vet man vilket eller skyddsrör som kommer att passa utanpå det här lagret. Så man börjar med att mäta där, kommer fram till lagersatsen och då vet man vilket skyddsrör man kan ha. En sak som är viktig att tänka på, det är att axlar med citronprofil, de har samma mått här i båda ändar av axeln. Har man en trekantig profil, då har man ett diametermått i ena änden och ett annat i andra. Så då måste man kolla båda sidor. Det är ganska viktigt att hålla koll på det. En viktig sak när det gäller skydden, det är att kedjorna är hela också. De här är ju avsedda för att fästas upp i kanske traktorn eller i maskinen så att skyddet inte roterar med axeln. Och det finns ju en tendens att de här går sönder, slits av och så vidare. Så på våra Energy-axlar, där har vi en kedja som sitter fast så här med en krok där. På våra Evolution-axlar så är kedjan utrustad med en säkerhetskoppling här som kan släppa taget vid alldeles för hög belastning. Då går inte kedjan eller skyddet sönder utan man kan återställa den här kopplingen igen. Den delar på sig här och så kan man trycka tillbaks den. Men den delar inte på sig förrän belastningen blir väldigt, väldigt hög. Så det är en grej som de lite större axlarna är utrustade med. När man ska sätta dit sitt skydd med nya lagringar och så vidare så smörjer man i spåret. Man trär på skyddsringen åt det här hållet så de här hakarna har sin spetsiga ände mot röret. Öppnar man skyddet eller lagringen lite grann så där, trär på den i spåret som är fett emellan där då.
och sen kan man sätta dit röret. Och då är det så att lagerringen har ju en slits här för att man ska kunna trä på den. Den slitsen ska vara mitt för fästet för kedjan. Så det kan man rikta in när man trär på skyddsröret här. Så klickar man bara till det. Trycker på röret så sitter det där. Ganska enkelt. Nu har jag tagit fram lite gafflar som sitter på kraftöverföringsaxeln, och det här representerar olika storlekar beroende på hur kraftig axel man har, och även olika fattningar när det gäller snabbkopplingen mot traktor eller redskap. Om vi börjar här ute så har vi en gaffel till en ganska liten axel. Den har en 6-splines fattning och den har en pinne här för att öppna och stänga kopplingen i axeln. Eller i gaffeln, kopplingen i gaffeln. Så när man trär den på splinesen på traktor eller på redskap, släpper pinnen, så låser den där i låsspåret. Den här lilla splinesen, den används kanske på parktraktorsidan och på gamla Ferguson Grolle. Så den är inte så vanlig på lantbrukssidan. En liten gaffel avsedd att sitta i änden på axeln. Man måste givetvis se till att man får rätt gaffel så att knutkorset passar till den axeln som man ska ha den på. Nästa gaffel här, den har den vanliga 540 varvs splinesen som är 1,380 i diameter. Det är ju tummått på det här. 6 bommars splines för 540 varv och med en låsning av kassetttyp kallar vi den här typen. Den är väldigt slät och fin, den är godkänd att sitta mot traktorn, och det är väldigt liten risk att det här skulle haka tag i kläderna och så vidare. Så det är en ganska säker koppling. Kassetttyp av plast som öppnar kullåsning inne där, och när man släpper den så får man se till att den hakar tag i låsspåret. Så här har vi splinestappen som till exempel kommer ut från traktorn. Man trär på den här. Man kan föra axeln fram och tillbaka och så känner man att den låser där. Väldigt viktigt att det här hoppar i spår. Annars kan ju axeln lossna när man startar upp sen. Och så klämmer man in den här kragen och så kan man ta loss den. Tredje gaffeln här, den är avsedd för 1000-varvsuttag, 1,380. Det är alltså en 21-bommars spline som sitter här, och den har också en kassettlåsning. Så man trär på den på axeln, drar in kassetten, känner efter att den kommer i spår och kollar att den är låst. 21-bommars gaffel. Det är ett tillbehör som man kan ha på. Att man kan byta ut gafflar på axeln om man behöver den här, så har vi den som en lös del som man kan välja till. Nu kommer vi till en lite större variant här, 1,75 tums. Det här är 6-bommars varianten för 540 varv. Den har också en sån här kassettlåsning, men här är den av metall och är lite kraftigare utförande. Det här sitter ju på lite större och tyngre axlar. Så 540 varv, men 1,75 tum istället. Här har vi 1000 varv, 1,75 tum, alltså den större varianten. Och då är det 20 bommar istället i splinesen. Också en sån här låsning, så den är okej att ha mot traktorn. Och sitter också på de lite större axlarna. Den här gaffeln ser ju lite annorlunda ut, och det beror på att den är gjord för en vidvinkelknut. Här är en kula som styr in i den här skivan som jag pratade om tidigare, som sitter mitt i knuten. Och så sitter det ytterligare en gaffel här med en sån kula som också styr in i den skivan, så att de hela tiden följs åt vid avvinklingen.
Den här gaffeln har också kassettblåsning och en 540 varvs splines, 1,380. Sen kan man ju behöva gaffeln som sitter mot profilröret i axeln. Och här ser man en gaffel som har trekantig fattning. Så den passar mot en trekantaxel, och det här är ju en ganska liten gaffel avsedd för en mindre axel. Där får man ju hålla koll på måtten på kors och så att man får rätt. Men så ser den ut, och den har då lagringen här för skyddets lager. Den ska gå här i det här spåret. Och det var här man mätte vid sidan om spåret. När man har pressat på den här gaffeln på sitt profilrör så ska man borra hål här och slå igenom en rörpinne så att den inte kan glida av profilen. Det finns ju även lite speciella gafflar att välja på. De är ju helt standard när det gäller knutkors och så, men de har då en fattning för att kanske sitta på ett redskap som har en rundaxel, i det här fallet med kil. Det kan vara rundaxel men med en rörpinne som låser, helt cylindriskt hål. Eller gaffeln kan ha en fläns för att sitta mot någonting där man bultar fast flänsen. Alla de här gafflarna, det är ju redskapssidan av axeln. Det här förekommer ju inte mot traktorn. Man kan ju också behöva utrusta axeln med överbelastningsskydd, och då får man helt enkelt ta reda på vilket vridmoment som kan vara aktuellt att låta överbelastningsskyddet lösa ut på. Och det är ju beroende på vilken maskin det ska sitta på. Så det brukar ju vara något som maskintillverkaren har koll på. Så man kan kolla i en instruktionsbok på maskinen vad som är lämpligt. Om överbelastningsskyddet är ställt för högt, då kan man ju ändå göra sönder redskapet, så att det är ganska viktigt att det där stämmer, och de är alltså märkta i hur många newtonmeter de klarar innan de löser ut. En av de vanligaste överbelastningsskydden är smatterkoppling. Det har ju en fattning här för att träs på kraftuttagstappen. Och inuti här så sitter en massa fjäderbelastade knaster som tar tag i de här rillorna som vi ser på utsidan huset. Men om det blir för hög belastning så trycks de in och axeln kan snurra. Eller kraftuttaget kan snurra och axeln stannar. Då hörs ett ganska högt ljud, så att man brukar ju inte missa när den här har löst ut. Då får man ju stanna och återställa problemet, vad det nu kan vara. Den här är vanlig på höbalare och liknande. Och kanske på fastgödselmaskiner och sånt. Och då kan någonting ha fastnat i maskinen. Man får återställa det innan man startar kraftuttaget igen. Så det är viktigt att stänga av det då. Det här blir ganska varmt det här om den får stå här och smattra. Så det är viktigt att stänga av snabbt, åtgärda felet, och sen kan man ju köra igen. En av de vanligaste överbelastningsskydden som man använder ihop med en axel, det är en smatterkoppling. Den här hindrar ju att man utsätter maskinen för högt vridmoment, så de här är ju graderade och uppmärkta i hur många newtonmeter de kan överföra innan de börjar att smattra. Och när de smattrar, då frikopplas ju den här delen från drivdelen i kopplingen, så det börjar att rotera här inuti. Det är fjäderbelastade knaster som trycks ut emot de här rillorna, och när vridmomentet blir för högt då frikopplas det här. Eller frikopplas gör det inte, men då kan den rotera, tappen kan rotera, axeln kan stå still. I hårdbalmaskiner eller som man balar hö med, där är det väldigt vanligt. Fastgödselspridare kan ha de här. Och när de löser ut så hörs ett kraftigt rasslande ljud, så att man missar inte när den här har löst ut. Nästa överbelastningsskydd, det är en skärbultskoppling, kan även kallas brytbultskoppling.
Den här halvan sitter på den tappen och här sitter ju axeln fast då. Och när det blir för högt vridmoment så kommer den att klippa av den här bulten som syns här. Den här typen sitter ofta på snöslungor till exempel. När den har klippt bulten då får man ju åtgärda felet som har gjort att den har löst ut och man får återställa genom att sätta dit en ny bult. Och det brukar vara så att man ska använda bultar av 8-8 kvalitet och inte sätta dit någon starkare grej. För då gör ju inte kopplingen rätt jobb längre. Så vanlig på snöslungor. Här har vi en lite större koppling till formatet som är en friktionskoppling eller lamellkoppling. Den har ena halvan här som sitter fast i traktorns tapp och den andra halvan sitter i axeln som driver till exempel en jordfräs. Där är det vanligt med denna typen av koppling. Man har då fjädrar som är åtspända till en viss längd här för att ge ett vridmoment, ett bestämt vridmoment som den ska lösa ut på. Nästa överbelastningsskydd det är en friktionskoppling eller lamellkoppling. Den kan kallas för vilket som. Ett vanligt överbelastningsskydd på till exempel jordfräsar där den sitter monterad på maskinen och axeln går över till traktorn. Den här är lite lurig för den kan ju när som helst börja driva igen om den har löst ut. Och samma sak gäller ju smatterkopplingen som vi pratade om förut. Så det är väldigt viktigt att stänga av kraftuttaget, åtgärda felet innan man startar upp igen. Och den består av fjädrar som man har spänt in till en viss längd för att ge ett bestämt vridmoment när kopplingen ska lösa ut. Den har lamellbelägg här inuti som går att byta ut om de blir utslitna. Då kommer vi till ett annat överbelastningsskydd som kallas för automatkoppling. Den här har väl den egenheten att den utvecklar inte så mycket värme om den löser ut. För den löser ut vid ett moment som det är förutbestämt att den ska lösa ut vid. Men när den väl har gjort det så är det inga höga krafter som vill greppa tag igen så att den snurrar väldigt lätt tills man har åtgärdat felet som fick den att lösa ut. Och det innebär att huset och det blir inte särskilt varmt så det är ganska skonsamt. För att få den att greppa igen så behöver man nästan stänga av eller gå ner på väldigt låga varv. Men förmodligen behöver man stänga av helt. Då greppar den tag igen och man kan köra vidare efter att ha åtgärdat felet som fick den att lösa ut. Gemensamt för alla de här överbelastningsskydden det är ju att de ska sitta på maskinsidan av axeln, inte mot traktorn. Vi har ytterligare en grej här som man väl också kan kalla ett överbelastningsskydd. Det är en frihjulskoppling. Och frihjulskopplingen den kan då driva åt ett håll och snurra fritt åt andra, precis som namnet säger. Och det är om man stänger av en maskin som har en stor levande kraft så att den vill snurra vidare. Så vill man inte att det ska bli ett häftigt stopp. Då kan man ha en frihjulskoppling på axeln och maskinen kan stanna i lugn och ro i sin egen takt. Och man slipper plötsliga stopp som kan påfresta kraftuttaget i traktorn. Utan maskinen kan i lugn och ro sakta in. Frihjulskopplingen den finns i både höger- och vänsterutförande. För det finns ju traktorer som har kraftuttag fram och då har man ett vänsterfrihjul. Har man traktorer med kraftuttag bak har man följaktligen ett högerfrihjul. En väldigt viktig sak att tänka på med kraftöverföringsaxlar det är att längden är rätt. Och har man då köpt en ny axel så kan det ju hända att den är lite för lång. Det är ju bättre att köpa en lite för lång än en för kort axel.
Och det man ska tänka på det är att axeln när man använder den aldrig får kunna gå ihop helt så här så att den går i botten. För då kommer den att gå sönder, då går knutkorsen eller något annat ger sig. Och då måste man anpassa längden så att den blir lagom till det man ska ha den till. Och jag ska visa hur man kan göra. Nu har jag dragit isär axeln så vi ser innerprofil och ytterprofil här. Då kanske man har kommit fram till att axeln är 1 decimeter för lång. Och om man då ska kapa den så måste man tänka på att kapa skydden, båda halvorna 1 decimeter. Och profilrören 1 decimeter på båda sidor också. Rören ska ju sticka ut lite grann så här när allting är klart. Men det är väldigt viktigt att man kapar lika mycket på båda sidor. Och när man är klar med kapningen så gradar man av kanten här så att den inte är så vass. Och innerkanten här på ytterprofilen. Och sen ser man till att man har lite fett här inne så att tuberna är smörjda och kan teleskopa lätt mot varann. Så det är en mycket viktig grej att tänka på. När man har kapat sin axel och mätt ut vilken längd man behöver för att axeln ska ha full hållfasthet när man jobbar med den så behöver hälften av profilrörets längd ligga omlott med den andra halvan. Så halva profilen instucken i andra halvan, det är då man har full hållfasthet. Man får inte ha mindre än det i överlapp. Blir det så här, då försvagas axeln betydligt. Så minst hälften i överlapp, då kommer det att funka bra. Ja, det var en liten genomgång om kraftöverföringsaxlar och tillbehör till dem. Kom ihåg att det är viktigt att mäta upp knutkors och profilrör i axeln om man behöver delar till den. Och det är viktigt att ha koll på den effekt som ska överföras till redskapet. Det är det som är grunden i hur man väljer rätt axel. Ha koll på vad redskapet kräver för effekt, inte hur stor traktorn är. Det har inte så stor betydelse i sammanhanget. Traktorn måste ju orka med redskapet, men det är vad redskapet kräver som styr hur stor axel man väljer. Så lycka till med det. Hej då!